Hej, Henrik på Skistart här. Idag tänkte jag berätta lite grann om hur våra grundprepareringar går till och vad de innebär. När det gäller glid, då använder vi oss av skärande verktyg för att skapa struktur. Fördelen med att ha skärande verktyg, såsom sicklar, skärande rill, är att du får aldrig några mikrofibrer kvar som är restprodukt efter stenens liv. Skidorna är alltid högblanka, blir aldrig vita, alltid plana. Så du får ett grundglid direkt i skidorna som du behöver. Du kan strunta i CO-paraffinet till exempel, det hjälper ingenting. Behövs det flor, då gör högflorsprodukter, vissa lågflorer gör att skidorna glider bättre. Men det är egentligen bara i flårföre du behöver glidvallan. Vi använder oss av Kusmin och Primateria. Det finns olika val där. Kusmin Universal och Primateria Rough Cut gör ungefär samma struktur. Ni som vet hur en sten sliper och känner igen lite strukturer därifrån, det är ungefär som en LJ02. Jag har gjort tester på, jag kan inte säga att jag känner någon skillnad överhuvudtaget mellan glidet på dem. Sen har vi även våran mest sålda struktur är Primateria Race. En struktur som använder oss av Rough Cut Sicken, Primaterias. Skärande rill, det är olika mönster i de här rillarna som vi skär in en permanent struktur med. Den här strukturen har gått väldigt, väldigt bra. Jag vet att man kör den även på världscup och i långloppscirkusen. Jag har testat den nu under en halv säsong och väldigt bred och går riktigt, riktigt bra. Bra släpp. Jag skulle säga att den här strukturen är i klass med landslagsstrukturerna. Vi polerar även upp med ett polerpapper och stålborstar med jättefina stålborstar för att få till en ytfinish. Sen har vi ett till alternativ. De som vill ha kvar en slip i skidan så jobbar vi med fabriksliparna som i regel ganska bra. Men de är en nackdel att de är full mikrohår. Det vi då använder oss av är en sickel, en P-cut sickel och en speciell stålborste från Primateria. Där man då motborstar skidan för att få upp mikrofibrerna. Så att vi reser upp dem, sen går vi in med sickeln och skär av dem. Så att vi raderar mer parten. Jag skulle tippa att man får bort kanske 90% med den här metoden. Och sen polerar med stålborsten i den polerande riktningen. Så gör vi tills vi inte får, det vill säga att vi är klara. Man känner att den blir riktigt hal och glatt yta. Så polerar vi med den här. Vi använder oss även av hotbox för att mätta upp skidorna. Det är egentligen en ugn som man lägger på ett mjukt paraffin i. Vi behöver inte jobba med hårda paraffiner när man mättar skidorna. När man använder sig av sicklingsmetoden när du strukturerar in mönstret i skidan. På grund av att du har inga mikrofibrer. Då räcker det att jobba med mjuka paraffiner för att mätta upp skidorna. Hårda paraffiner, det jobbar man mycket med för att dra bort mycket av mikrofibrerna som var kvar. Skidorna från oss blir aldrig vita. De går alltid från dag ett. Mätningen går till så att den här går varje natt i 12 timmar. Då går den upp och ner i temperatur så att skidan utvidgas, krymper i ett speciellt mönster under 12 timmar. Sen är den klar när vi kommer på morgonen och paketerar skidorna. Sen har vi även två alternativ för fäste. Vi ruggar upp fästzonen med ett sandpapper. Borsta på det här viset. Efter precis på de ställena där du ska ha uppruggat. Så är det osäker så är det ett bra alternativ att ta. Att vi ska göra det här. För då vet du vart du ska rugga skidorna. Hur det ska se ut också. Sen smälter vi in en base paraffin. Ett grundvax. Så du har en bra yta till att börja med.
Vi kan även lägga tejp. Likadant där. Vi vet, vi har plockat ut skidorna, var tejpen ska ligga. Så tejpen hamnar alltid på rätt ställe. Så vill du ha tejp är det ett bra val att välja till det. För då ser du, och då vet du till nästa gång du behöver förnya tejpen att här ska det vara. Ja, det var egentligen det om våra grundpreparingsalternativ.